Här är vi kvar i. Först är det lite hårt, lite brant här, men vi ska nog klara av det. Snart går vi över kanten här. Ja, Magnus stannar. Men nu kör vi lite kvar i. Åh, härligt. Här går det åt. Aj! Kursen här. Vi kryper ihop lite. Det är den frågan. Det var framme där. Får inte fick det gå in på den här resten. Nej. Se vad de andra har kommit där.